Radioteatern ger Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Regi Bertil Goldberg. Elfte delen. Skolsyndromet. I rollerna hör vi bland andra Anders Malmberg, Helge Skog, Ulf Johansson, Thomas Pontén, Sissela Kyle, Peder Falk, Gert Fylking och Peter Harrison. Berättare, Ernst-Hugo Fjärregård. Det än kan låta, finns det kanske trots allt en möjlighet att historien om den främmande och skrämmande planeten Brontithal, där Arthur såväl som Ford Prefect och Seyfood Bibelbrox ramlat ner från himlen och landat på egendomliga och rätt jobbiga fåglar, häpnat över en ofantlig staty föreställande någon man aldrig hade väntat sig att se i det här formatet, nämligen Arthur Dent, utkämpat ordstrider med halta soldater och i allmänhet levt under ganska speciella omständigheter. Ja, trots allt kan det finnas en möjlighet att den här historien fortfarande kan få sin lilla förklaring. Vidare är det möjligt att den här förklaringen kan ha någonting att göra med de mystiska saker, vad det nu kan vara, som fågelfolket vägrar att nämna med namn. Till råga på det här, är det möjligt att arkeologen Lintilla, som kan komma och visa sig ha de mest obegripliga, otroliga saker att berätta om sin tidigare levnad, kan komma och bidra med några mycket tunga fakta till den här förklaringen. Det är ju till och med möjligt att grisar kommer att flyga och alla kommer att leva lyckliga tills döden skiljer oss åt. I ett oändligt universum är allt möjligt. Till och med Liftarens guide till galaxen. Berätta, hur kom du hit? Omöjligt. Vad menar du? Är det någonting som heter oändlig osannolikhetsdrift? Jaha, ja. Men fråga mig inte hur den fungerar, för då börjar jag gråta. Det är ett skepp. Mm, mm-hmm. Det är ett skepp. Det står parkerat i en kopp faktiskt. Va? 2 mil ovanför oss här någonstans. Men var snäll och fråga ingenting om det heller. Du, är det någonting som du kan tänka dig att prata om? Prata om, mm. om livet, friheten och alla varelsers lycka. Vadå? Jag vet, det är svårt att börja en konversation med sånt. Kan man ta sig till ditt skepp? Härifrån? Nej, det går inte. Mm. Vad är det? Vill du att jag ska gå? Nej. Nej, men det är bara det att vårt skepp upptäcktes av soldaterna och de förstörde det. Vi kommer inte härifrån. Jag kan nog inte vara till så mycket hjälp tyvärr. Hur många är ni? Vi är 3 stycken här, Lintilla. Va? Mitt namn. Alltså, Arthur. Arthur. Och vad heter du? Men du sa ju just Lintilla. Ja visst, ja. Ursäkta. Ja. Nej, jag trodde att du... Nej, du, kom, du kan ju hjälpa oss. Vi har en massa grävning och vår borrmaskin har gått sönder. Borrmaskin? Man kan väl inte borra sig bort från en planet eller? Under tiden upptäcker Ford Prefect och Seyfood Bibelbrox återigen att den absolut mest användbara av Fords ägodelar är någonting han köpte på Marks & Spencer strax innan planeten Jorden blev utplånad. Ta oss ner till marken, din dumma fågel! Nej, jag tänker segla omkring här tills ni förr eller senare blir tvungna att släppa taget och fortsätta själva dit ni ska. Ledsen!
Seifert, en kvar. Jag tänker krypa ut längs halsen på den. Vad ska du, sa du? Krypa ut längs halsen med min handduk. Är du tokig? Miltals upp i vädret på en fnoskig fågel. Ska du torka den bakom öronen? Titta får du se. Titta, jag kommer att be. Vet du några bra religioner? Nu kryper jag. Säg för hur långt jag har kommit. Hur ska jag se det när jag blundar? Vet du inte själv hur långt jag har kommit? Hur ska jag se det när jag blundar? Bravo. Bort från min hals. Nix. Försvinn. Vad gör du? Jag binder handduken för dina ögon, fågel. Jag kan inte se att jag flyger. Det behövs inte så länge du flyger mot marken. Häng på gravitationen bara. Väldigt enkelt, tajar du. Rent kronologiskt hade det ljud vi nyss hörde ingenting på det här stället i vår berättelse att göra. Varken Ford eller Seifert fanns i närheten när det hördes. Det finns med just här. Dels för att knyta ihop det som har hänt med det som kommer att hända. Dels för att helt enkelt skapa en känsla av spänning och undran. Ja, om vad det i all sin dag kunde vara. B. Vilka förflutna eller kommande händelser som avses egentligen. C. Om det verkligen går att knyta ihop dem. För ögonblicket är det tillräckligt att konstatera att har ägt rum. Och att Arthur Dent mycket snart kommer att få uppleva en av dess konsekvenser. Lintilla! Va? Jo, det sa du att du hette. Lintilla! Va? Var har du varit? Du har varit borta i flera timmar. Men vem är det? Jag blev tvungen att gömma mig för några fotsoldater. Och så hittade jag den här. Vem är det? Han säger att han heter Arthur. Men jag tror han är ofarlig. Han kan hjälpa oss att gräva. Förlåt alltså, men vem är det där? Det är Lintilla. Ja, men jag trodde att du var Lintilla. Var är Lintilla? Vem då? Hon är på vår arbetsplats och det har hänt något fantastiskt. Ja, säkert. Men är det du, Lintilla? Ja. Har Lintilla berättat vad som har hänt? Ja, hon sa att det hade hänt något fantastiskt. Förlåt, för jag tränger mig in med en fråga här. Ja, vad är det? Varför är ni tre stycken likadana? Varför är du bara en? Kan jag få den frågan skriftligt i tre exemplar i förväg helst? Väldigt konstigt alltihop. Mm. Vi kom ingen vart alls. Nej, nej. För vi hade ju ingen barn. Nej, och så när jag vände ryggen till så hörde jag ett starkt ljud. Ja, vad då för slags ljud? En sorts... Krabos! Ljud. Och när jag vände mig om hade ett helt schakt öppnats i marken. Otroligt. Det har blottlagt alla förhistoriska lager. Ett genombrott för vårt arbete. Men det är ju omöjligt. Jag vet inte om det är omöjligt, men det är väldigt osannolikt. Men alltså, varför är ni allihop exakt samma som varandra? Ja, du är ju exakt samma som dig själv, inte sant? Jo, det är sant. Ja, men då så. Men det hjälper väl inte? Vi är kloner. Aha, kloner. Men vänta, det har jag hört talas om. Ja. Du menar sånt där att först så fanns det en av er och sen gjorde man exakta kopior och nu är ni tre? Ja, precis. Utom det att det finns 578 000 miljoner av oss. Det är ganska många, va? Ja, det är helt okej. De andra är ju inte här för ögonblicket. Kan vi fortsätta med jobbet? Problemet med de 578 000 miljonerna lintillorna är lätt att förklara. Men svårare att lösa. Klonmaskiner har ju funnits länge och har visat sig mycket användbara då det gäller att reproducera speciellt begåvade eller attraktiva eller lättlurade varelser. Det sista efter påtryckningar från marknadsavdelningen vid Sirius Cybernetics Corporation. Men så råkade vid ett tillfälle en klonmaskin helt ur synk med sig själv ombedd att producera 6 kopior av en underbart klyftig och attraktiv flicka vid namn Lintilla för en brantisvågisk firma som specialiserat sig på att hyra ut
så kallade värdinnor. Medan samtidigt en annan maskin skulle producera 500 ensamma dreglande affärsmän för att hålla efterfrågan uppe, satte maskinen igång. Men oturligt nog hade ett fel uppstått på maskinen av den karaktären att den redan börjat om med ny lintilla innan den förra var färdig, vilket innebar helt enkelt att det var omöjligt att stänga av det hela utan att göra sig skyldig till mord. Problemet kom att sysselsätta först kloningenjörerna, sen prästerskapet, därefter Galaktiska rekordmagasinets frågespalt och slutligen advokatsamfundet, som fick ägna sig åt tafatta försök att omdefiniera ordet mord. Nu har, sent om sidor, en lösning på problemet dykt upp. Men det är ingen särskilt trevlig lösning. Och vi kommer här inte att avslöja den om det inte blir absolut nödvändigt. Under tiden är Arthur Dent just i färd med att upptäcka den fruktansvärda sanningen om de saker, vad vi nu ska kalla dem, som fågelfolket vägrade att prata om. Ser du? Mm. Ja, de olika lagren i schaktet representerar olika tidsåldrar i planetens historia. Oj, det var intressant. Intressant? Det, ja. Det är skrämmande. Är det? Alltså, för mig ser det mest ut som en tårtbit med olika lager av sylt och vaniljkräm och... Ja, fast svartare förstås. Ja, varför sa du i så fall att det var intressant? Men jag är intresserad av tårtor. Titta nu. Ja. Är det någonting som slår dig? Ja, det är väl berg eller? Va? Där nere kan du se lager på lager, resterna av gamla bosättningar, den ena på den andra. Mm. Sen kommer tjockare lager med städer. Mm. Varje stad är byggd på ruinerna av den förra, och nu talar vi om tidsbelopp på tusentals år. Mm. Men så plötsligt, ovanpå allt det andra, vad ser du där? Ja, det är väl mer berg eller jord? Men ser du någonting speciellt med det? Ja, det ser liksom mjukt ut. Och så är det inga lager. Nej! Det finns inga lämningar av hus. Okay. För ingen har längre levt på planetens yta. Mm. Det är det här lagret vi är intresserade av. Mm. Och vad består det av, tror du? Sten? Nej. Jord? Nej. Det är någon speciell sorts sten som jag inte kommer ihåg namnet. Nej. På. Känn på det. Skrapa på det. Ja, det är mjukt det här ju. Och liksom väckigt är det. Ja, vad tycker du att det liknar? Nu vet jag. Ja, ja, nu vet jag. Det ja, ja, är ja. Vad heter sån där mjuk och väckig sten? Det är inte sten. Ja, men vad är det då? Skor. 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 Biljoner skor. Ett komplett arkeologiskt lager av komprimerade skor. Men hur vet du att det är skor? Ja, det har vi anat länge, men nu har vi fått bekräftelse. Men varför just skor? Därför, grabben. Va? Skor är den här galaxens ekonomiska framtid. Och vem är du? Jag råkar faktiskt vara Hig Hurtenflust. Mm-hmm. Jag råkar vara den mest lovande av alla unga direktörer i Dolman Sachs Lil School Corporation. Jag råkar bara vara den som har administrerat hela den här planetens näringsliv och dess inriktning mot total skoorientering. Jag råkar bara vara ledare för det största utvecklingsprojektet i fotbeklädnadens hela historia. Och jag råkar dessutom ha blivit synnerligen störd av att finna min planet nerlusad med subversiva element i färd med att underminera själva underlaget för Dolman Sachs Lills verksamhet och därigenom den ekonomiska framtiden för hela denna galax. Och jag råkar hysa den uppfattningen att det bästa troligen vore att få såväl er som de andra två krypen avlägsnade på stället. Kan frågan anses besvarad? Nu har jag glömt bort vad det var jag frågade om. Så har vi förstås också problemet med ljudet. Vilket som antyds på något sätt har att göra med uppkomsten av det djupa schakt som öppnades i marken. Nu hörs nya ljud från schaktets botten. Så här låter de. Jag verkar, alltså är jag till. Eller i mitt fall, jag är till för att verka. Mm-hmm. Titta nu. Här ligger jag alltså på botten av ett mörkt, djupt hål.
känns välbekant på något vis. Det påminner mig om livet. Livet, det är vad jag kommer att tänka på när jag vaknar upp längst ner i ett mörkt, djupt hål. Om jag bara ligger här och struntar i det så kanske jag kan slippa det i fortsättningen. Ja, varför gör jag inte det? Skulle det spela någon roll? Och även om det spelar någon roll, skulle det spela någon roll? Och så vidare. I schaktets övre ända har det bara förflutit några millisekunder sedan Arthur sa... Nu har jag glömt bort vad det var jag frågade om. Du där! Jag? Varför ser de andra två brudarna som vi plockade upp exakt ut som du? Ja, det är en lång historia. Snabba på då! Därför... Låter det så. Hör på här. Det vore inga problem för mig att få er avlägsnade. Avlägsnade? Just det. Eller ska vi säga skjutna. Men istället tror jag att jag ska ta er till mitt hjärta. Har inte vi någonting att säga till om? Fotsoldat! Ja, sir! Jag har beslutat att ta de här två till mitt hjärta på mitt kontor. Ordna det. Vi tar oss dit med tjänstejipen. Ja, sir. Genast, sir. Och halta inte. Ska försöka låta bli, sir. Försöka duger inte. Lägg bara av. Aj, aj, sir. Nu haltar du med andra benet. Ja, sir. Halta inte med något av benen. Nej, sir. Fångar. Menar han oss? Plocka upp fotsoldaten och ta honom med er. Tack, sir. Välkomna till mitt kontor, operationens nervcentrum. Eftersom ni är så angelägna att få veta sanningen om oss, ska ni få se den i lugn och ro. Fotsoldat! Ja, sir. Visa dem filmen. Ja, sir. Ni två, bär honom till projektorn. Vad är det för fel på honom? Fötterna passar inte till skorna. Den här filmen är gjord av Dolman Saxlill Galactic School Corporation. Vi har kallat den ett äventyr i aggressiv marknadsföring. Ta en planet, vilken som helst. Ta Bartrax eller Huntingford. Ta jorden. Jorden? Det är därifrån jag kom. Men nu har den blivit utplånad. Då har den klarat sig undan ett ohyggligt öde. Va? Värre än att bli utplånad. Du anar inte. Titta, ska du få se. Nu ska vi se hur långt man verkligen kan komma. Vi tar oss en titt på planeten Brontitol. Så ska det låta. De är väldigt stolta över mig där borta på huvudkontoret. Bara för några hundra år sedan var Brontitol en lycklig och blomstrande planet. Inte ett moln på dess himmel. Hejsan, hejsan! Tjenixen på dixen, ser du? Vilken stilig svida har skaffat dig! Jasså, du tycker du det är det? Ja, det är lite reapriser, ser du? Hur mår vivan och svampen? Ja, det är bara fint, ser du? Hon växer och knakar! Ja, de gör det, svamparna! Ja, ja. Ska du hänga med på en kopp java? Ja, och ett wienerbröd, ser du? Ja! Ja. Är du lycklig? Jag är hemskt lycklig idag. Tack ska du ha. Och du, är du rik? Akta den grabben, det är så light. Ja. Har du mycket att stå i? Ja visst, full rulle. Och jag är frisk, har klara ögon, ren i och fötter i bästa skick. Visst är livet underbart. Ah, härliga tider, strålande tider. Ja visst, det är bara ett litet fel här. Det ramlar inte in några pengar till Dolman Saxlill School Corporation. Alltså satte vi upp en Dolman Saxlill skobutik Intensifier strålkanon på baksidan av deras måne. Och plötsligt greps folk av en vansinnig, irrationell lust att bygga skobutiker på varje väg, i varje gatun, i varje shoppingcenter, skobutik efter skobutik. Oxford Street. Va? De visade en bild av Oxford Street. Och sen klämde vi dem ordentligt. Ja, jäsigen! Mode. Varje år kom nya skor som var ändra för vida eller för smala. Ibland satt de till och med ihop i hälarna.
vad vi skrattade där på baksidan av månen. Vi vred oss av skratt när varenda liten butik på hela planeten hade förvandlats till en skobutik. Vi frustade och hostade av skratt. Och när folk försökte revoltera satte vi in våra fotsoldater. Lugn, bara lugn! Lägg ner dina vapen! Vi vill ju bara att vi ska spänna av och njuta av era skor! Skorna är snygga och moderiktiga! Spänna av! Här, promenera! Spänna av och njuta av era skor! Spänna av och njuta av era skor! Vad händer här? Varför slocknade lyset? Fotsoldat! Sir! Sätt igång nödreaktorn! Jag kan inte, sir! Tror jag har fått kallbrand i fötterna? Vem är det som slår sönder dörren? Marvin! Och nu vill ni förstås bli räddade. Ja, tack. Inte du. Kom nu, Lintilla, vi sticker. Okej. Allt pekar alltså på att det var skor som var de mystiska saker som fågelfolket inte ville tala om. Men det märkligaste är att skobutik Intensifier-strålen egentligen bara var en bluff, påhittad för att få Dolman Saxlills underdirektörer att känna sig lite stödiga, när allt de egentligen hade behövt göra var att sätta sig ner och vänta. Skosyndromet är numera ett tyvärr alltför välkänt fenomen inom ekonomi och näringsliv som i framtiden med säkerhet kommer att finnas på skolschemat och ingå i ämnet livet, universum och allting. Här ett exempel på en typisk datoriserad lektion från Brantisvågs normalskola, linjen för handel och parapsykologi. God morgon, livsform. Hej, dator. Sitter du bekvämt? Ja. Stå upp. Ekonomiska realiteter, lektion 17. Du står upp. Ja. Bra. Antag, du lever i en spännande och expansiv civilisation. Vart tittar du? Uppåt. Vad ser du? Himlen, stjärnorna, en öppen horisont. Rätt, du kan trycka ner knappen. Åh, tack. Åh, det känns så skönt. Antag, du lever i en stagnerande civilisation utan framtidsutsikter. Vart ser du? Neråt. Vad ser du? Mina skor. Rätt. Vad gör du för att må lite bättre? Köper ett par nya. Rätt. Får jag trycka på knappen? Låt gå. Vad skönt det känns. Antag, alla gör samma sak. Vad händer? Alla tycker att det känns skönt. Strunta i knappen, koncentrera dig. Alla köper nya skor. Vad händer? Det blir mera skor. Och? Mera skobutiker. Rätt. Får jag? Nej. För att det ska finnas underlag för alla nya skobutiker, vad måste hända? Alla måste fortsätta köpa skor. Och hur säkerställs detta? Tillverkarna dikterar ett mer och mer differentierat mode med allt snabbare växlingar, och skorna som tillverkas är så dåliga att de ändå faller sönder eller att fötterna går sönder. Så att? Alla måste köpa nya skor hela tiden. Tills dess att? Tills dess att alla blir förbannade på alla jävla skitskor. Och vad händer då? Varför får jag inte trycka på knappen? Vad händer då? Fortsätt. Massiv marknadsföring från tillverkarna för att förmå folk att köpa skorna. Vilket innebär? Mera skobutiker. Och då når vi vilken punkt? Den punkt när jag trycker på knappen. Okej. Åh, det gillar skönt. Skoövermättnadspunkten. Hela ekonomin tappar balansen. Antalet skobutiker överstiger antalet butiker av varje annat slag räknade tillsammans. Och det blir ekonomiskt omöjligt att bygga något annat slag av butik. Och bingo! Jag trycker på knappen igen! Vänta på tillstånd, vänta på tillstånd. Nå, vilket är det sista stadiet? Alla butiker i hela världen är skobutiker. Fulla av... skor som ingen vill ha. Vilket resulterar i... sammanbrott, hungersnöd, ekonomisk ruin, eventuella överlevande utvecklas till fåglar och vägrar att sätta fötterna på marken.
Utmärkt, lektionen slut. Du kan trycka på knappen. Stopp, stopp, stopp. Har du inte glömt någonting? Trycka på den andra knappen. Ja. Ja. Och så vidare. Och på Dolmen Saxlills lokalkontor stiger spänningen snabbt. Vad har gjort att du hittade oss, Marvin? Var har du varit? I ett djupt, mörkt hål. Jag klättrade upp när jag kände att jag trivdes för bra där nere. Okej, vi måste ut härifrån. Bäst vi rör på oss. Oh, bra sagt! Ford Prefect och Seyford Bibelbrox däremot vill gärna ta sig in någonstans. De har råkat hitta en övergiven byggnad. Den är stor, mycket låg och mycket, mycket gammal. Titta här då! Vi har hittat något, grabben! Fantastiskt! En rymdhamn från forntiden! Århundraden sedan det var någon här. Kolla alla de här gamla skeppen. Sanslöst! Allting är bara rost och skrot. Vita, vad står det? Stjärnlinjer. Du, vilka flotta skepp det måste ha varit en gång, men nu... En blick bara, och de faller sönder. Kolla, kolla det där till exempel. Nej! Titta! Aj, Herregud, jag faller sönder. Vad är det där då? Den stora där borta, täckt med dammskit. Det ser fortfarande helt ut. Ja, du? Ja. Det är fortfarande kopplat till matarkabeln. Du, känn på den här matarkabeln. Ja, det är inte klokt. Och vet du vad jag tror? Nej. Inte jag heller, men det är läskigt. Kom så tittar vi efter. Ford? Ja. Det här skeppet... Det känns som det fortfarande får ström, det vibrerar. Men det måste ha stått här i århundraden. Ge mig den där rörstumpen. Den där? Ja, jag behöver ett stetoskop för vi måste lyssna lite på den där lilla gumman. Hör du något då? Hör du någonting då? Ja, vänta lite, jag måste lyssna med mitt fjärde öra också. Milde Sarkon, det hörs någonting. Vadå? Fort, jag tror, jag kan inte tro på vad jag just hörde. Får jag höra? Okej, men håll i huvudet så det inte trillar av, grabben. Men vad var det Leifold hörde i rymdångaren? Och var det verkligen så där fasansfullt? Eller gjorde han sig bara till? Kommer allting att ordna upp sig snyggt och prydligt, eller kommer det att bli precis som livet? Ganska intressant i vissa enskildheter, men ingen vidare ersättning för den verkliga grejen. Och vilken är i så fall den verkliga grejen? Några av de här frågorna kommer möjligtvis att besvaras i det kommande och sista avsnittet av Liftarens guide till galaxen. Radioteatern gav 11:e delen av Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Musik: Stefan Nilsson, Janne Schaffer, André Ferrari, Teddy Walter och Bertil Goldberg. I rollerna: berättaren Ernst-Hugo Järegård, Arthur Dent, Anders Malmberg, Ford Prefect, Thomas Pontén, Seyford Bibelbrox, Helge Skog, som också spelade den ene lycklige mannen. Den andra lycklige mannen var Ulf Isenborg. Marvin, Ulf Johansson, Linn Tillorna, Sissela Kyle, Hig Hurten Flust, Gert Fylking, En fotsoldat, Peter Harrison. Kommentatorn var Lottie Ejbrandt, som också spelade en fågel. Läraren Peder Falk och eleven Görel Krona. Teatertekniker Göran Broberg, musiktekniker Maurice Mogard och Ove Bergvall. Inspicient Mike de